Tjena. Godton här. Jag vill hela bekvämlighet. Det är kinner som är bra. Tillsyn av hissar. Sågs tyvärr inte på sig. Det är Kona som har varit här från början. 2007 står det här dock. 2007? Same motor. You see here. Same capacity. It's the same motor. Probably. Du, nu är det här.